Mm. Som scouter ungefär. Ja, men, eller hur, alltid det. <laughs> ja. Mm. Moab, jag tror det var Moab igår, eller eller i måndags va? Ja, i, ja det var måndag. i Det får man väl säga natt. var en, ja, en moabisk Ja, opinionsbildningsinsats. Ja, ur det perspektivet... så... Jag menar, du når en miljard människor... Ja, men eller hur? Mm. Mm. Då är det hej då, ja. gammelmedia. Ja. Och gammelmedia ja. gör vad de kan nu alltså för att... Ja, ja. Ja. Men det ändå inte. Det är konstigt. Det, det verkar precis som att de... Ja, jag vet inte. Aha. Ja. Har de haft dålig moral, tror du? Ja, det är jag inte bara tro Det har de. Som jag ser det så har de haft jag, ja, det Det har de haft. Alltså, och ur det perspektivet ja. så är det helt säkert så. Alltså, ja. mm. Det är rätt så mycket moraliska tvivelaktigheter rent utav. Ja, ja. Och när det kommer till moral så är det bara individuella, individuella perspektiv som gäller. Ja, Men det är Faktiskt. så. Det finns ingen kollektiv moral på det sättet. Nej. Ja, hörru du, det är alla möjliga konstiga, Det blir några riktiga sådana här... Ja, tokigheter. Och, och jag tänkte vi börjar med Svenska Dagbladet idag. Och, och, men jag tror vi först ska vi nog tala om vilken dag det är och lite sådana här tack och sådana grejer. Men sen tror jag vi kör lite jättekonstiga saker helt enkelt. Lite <här> är grejer Ja, ah, kör på. För... Ja, men sådär, alltså. Ja, ja, jag vet inte. Men i alla fall den 14 det är 8, 2024. Det är piglördag, det är onsdag alltså, och det är dags för ett onsdags Ja, Det ser lite mydligt. Mm. mm. Ja, det var det. Jag är imponerad. Du, eh... Och vi tackar först som sist och störst och varmast från djupet av vårt hjärta för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Och naturligtvis också även för gåvor på swish och på Patreon för att ni fördjupar på karlrovare.se. Och, och att ni hakar på telegramtjänsten. Ja, det är en massa, massa, massa saker som mm. händer nu. Och jag såg att Tacky Karlsson och Elon Musk skulle slå sig ihop och bilda mediakanal också av något slag. Oj. Ja. <laughs> Oj! ja men det verkar vara som de här lirarna går igen på något vis i, i det här klustret alltså. Ja nästan som det är planerat på något sätt. Mm. Det är nästan ett snitskall bana ser det ut som. Ja. Eller så är det ju slumpen som slumpar sig hela tiden. Ja precis, ja precis. Mm. Och... Det här är en väldigt, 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 väldigt konstig artikel och miljardärens storslagna plan. Ett OS för dopade. Och, och ja, ha, liksom. Mm. Och, och då slås man ju direkt av tanken. Va, va, vad skulle hända där om det inte slås ett enda rekord? Alltså? Ja. Det, blir inte det är blivit pinsamt. Det hade Ja. Mm. Men han, han, någon kanske hade spelat vad att det inte skulle sätta ett enda rekord i så fall. Så ja, det, vet det, man det, man aldrig, det vet man aldrig. Nej, det vet man inte. Ja, på söndagen avslutas de olympiska spelen i Paris. Ett evenemang som beskrivs som en 17 dagar lång fransk triumf. Men alla håller inte med. OS-utmanaren Enhanced Games strävar efter att skapa en tävling där... Ja, idrottare är snabbare, starkare, smidigare än någonsin. Spelen beskrivs som den ultimata uppvisningen av människokroppen kan åstadkomma. Den stora skillnaden här Ja, den stora skillnaden här tillåts och uppmuntras. Dopning. Det, det kommer bli någon typ av cirkus, säger Karl Johan Sundberg, professor i molekylär och tillämpad arbetsfysiologi vid Karolinska institutet. För det är ingen cirkus nu då? Alltså. Nej. Fint, okay. då vet mm. ja, Det känns ju som att det här är ett mycket stort moralfilosofisk geni <laughs> eller genialitet bakom den här Sundberg. Jag hör man ju på namnet. <laughs> mm, mm. Ja, det är sunt sund mm. Sundt, som kärnberget. Ja, precis. Alltså. Mm. Kapplöpningen om övermänskligheten är igång går att läsa på evenemangets hemsida. Tävlingen marknadsför sig själv som ett alternativ till OS under parollen Vetenskap är verklig, menar en Enhance Games att OS kantas av orättvisa löner för idrottare, oseriösa priser och få slagna världsrekord. I dopnings-OS kommer samtliga tävlande idrottare att få lön. De kommer att tävla i fem huvudgrenar. Fridrott, simning, gymnastik, tyngdlyftning och kampsport. Det första som slår nya världsrekord på 100 meter löpning och 50 meter frisim kommer att få en miljon dollar var. Professor Karl Johan Sundberg har engagerat sig mot dopning länge. Han understryker att eh, Enhance Games går emot det regelverk som man upprättat inom den internationella idrotten. Men där har ju Wada och, och USA har ju lite olika uppfattning om hur man kan gå tillväga. Då Så... Kan alla vara liksom sådana här undercover agents då, som är fullt påjusade, liksom och, och, och sen klarar resten ändå. Liksom. Hur vet... Det kan bli mest rättvist. Då. Ja, hur vet man ens att det inte är så? Ja. Hur vet man vilka som är såna där då, då, som, som får köra och inte får köra? Jag hoppas du inte förväntar dig några svar på de här frågorna. Nej, Jag är fortfarande rätt insatt i de här frågorna. Och, och Ska jag väl säga, och, och jag säga ja, väl du, du brukar vara duktig på att hitta lite andra infallsvinklar än de här traditionella. kanske. Nu håller inte jag med de riktigt traditionella heller. I och för sig. Det kan... I, Men... Inte helt traditionella. Du <laughs> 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 har utvecklat dem lite. Ja. Mm. Ja, Tävlingen strider mot idrottens anda. är väldigt tveksamt väldigt att använda medicinska preparat för annat än sjukdomar. Ja, förslaget är... Men vänta på... nu. V vad sa du? Strider mot tävlingens anda? Ja, Spelens anda? Vad han... Nej, idrottens anda. Idrottens anda? Okej, okay, den, alltså tjäna... den är alltså inte att tjäna pengar då? Nej, och inte att vinna till varje pris heller. Okej. Okay. De dopade det, det. Ah. eller? Jag vet inte riktigt hur, hur han <laughs> menar alltså. Vad reagerar då, det otippat. Förslaget har även fått World Anti-Doping Agency, VADA och ah, nej! <laughs> <laughs> och Internationella Olympiska Kommittén, IOK, att slå bakut. Det är skitsnack, eller hur? svarar IOKs ledamot Sebastian Coe på en reporters fråga om en hands -game under en presskonferens i Glasgow i mars. Och om någon är så korkad att man vill delta i det och kommer från vår filosofiska syn på sport, så kommer de att uteslutas. Och det kommer att uteslutas länge. Ja, för tio miljoner, så vad fan. Den australiske simmaren och OS-medaljören James Magnussen det är annorlunda på saken. Jag kommer att dopa mig upp till gälarna eller kanske dopa så att jag får gälar snarare. Ja, men det kanske, kanske Arne kan hjälpa honom med, med lite genmanipulation. Ja, det är tror... gensaxar. Han har ju saxat över ribbor för den här Ja, precis. Sa Magnusson i alla fall när han i februari meddelade sitt intresse och därmed blev dragplåster för Enhance Games. Med kroppen som insats planerar han att öka på kroppens testosteron för att kunna bygga upp större muskelmassa. I en intervju med The Athletic säger han att mer testosteron ska få honom tillbaks på nivåerna han hade som, som han var på 20-åring. Så fort datum finns på plats kommer jag börja bygga upp mig. Jag ska gå och få ut värden på varje hormon. Jag kollar på varje liten skada. Jag kommer inte att bro-science det hela alltså kompisvägen. Alltså. Vi ska hitta ett sätt att göra det här grundligt. Och, och Sen är det ju konstigt. sen är det en bild på Peter Thiel, förstår du. Karl mm. Johansson, av alla jävlar, alltså. Är inte det konstigt? Mm. Han som håller i, i ja, hela försvarsindustrins varenda jävla hemlighet genom sitt bolag Palantir där. Mm. Mm. Ja, det är ju konstigt. Det är den Peter Thiel. Ja, den ja. Som är på bilden. Är det här som... ah. Ja. Ja, Carl Johan Sundberg påpekade att idrottarna utsätts för stora risker i samband med dopning. Biverkningarna är specifika beroende på preparat och kan resultera både i sjukdomar och skador. Han nämner konditionshöjande preparat som ett exempel. De förbättrar kondition genom att höja blodvärdet samtidigt som risken ökar för att blodet kan sig och leda till blodproppar. I värsta fall påverkas även risken för cancer. Mm. Det där med cancer verkar konstigt. Jag vet inte, är inte, det är lite tudelade meningar om vad det där egentligen är för någonting. Det är både tu och tredelade meningar. Ja, men eller hur. Alltså, det, det är bara två exempel på väldigt många exempel på biverkningar. Ja, vi känner ju till sedan 80-talet där och, och 90-talet att man de här människorna som höll på mycket med det här då förvandlades till galna yxmördare. Mm. Mm. Det partier alltså, skogen så fort skog en så blev de helt skogstokiga. Tog en yxa och ett bärsark. Ja. Medan ja. Medan. ja. Det kommer jag ihåg när jag de läste det i tidningen. Ja, han är alltså professor i molekylär och tillämpad arbetsfysiologi vid KS. Alltså. KI menar jag, förlåt. Ja. Okay. Och det här är finansierat av Peter Thiel. Bakom simmaren James Magnusson och Magnussons ord skymtar biohackandets löfte om föryngring. Ett ämne som upptagit Silicon Valleys allra rikaste under de senaste åren. En av de två grunderna till av en hands games. Christian Angermeyer har ett stort intresse för ett reducerat åldrande. Genom sitt bolag Ape Apeiron Investment Group har han bland annat investerat i psykadeliska substanser och datorskift i hjärnan. Mm. I ett inlägg på Substack skriver Angermeyer om att världen befinner sig i en ny Zeitgeist. När det gäller synen på hälsa, som exempel pekar han på efterfrågan av den numera FDA-godkända substansen semaglutid. Mer känt som det aktiva ämnet i viktnedgångspreparaten Ozempic och WeGovy, har semaglutid ändrat spelplanen för medicinsk bruk hos privatpersoner. Enligt Angermeyer är det ett kulturskifte som drivs av en mänsklig vilja att förbättra sig. Som kan snabbas på med investeringar. 300 miljoner dollar försökte, försöker grundarna Angermayer och Aaron de nu samla in för den här Games ska bli verklighet. Enligt uppgifter till Bloomberg pågår den diskussioner med statliga förmögenhetsfonder. Den mest namnkunniga investeraren hittills, Paypal-grundaren och miljardären Peter Thiel, som har SOD-finansierat projektet. Även kryptobolaget Coinbase tidigare teknikchef, Balaji Srinivasan, har gått in med pengar. Till Blomberg säger Angermayer att planen med en är att göra OS, OS obsolet. Dessutom ska ryska idrottare som är i nuläget i banan av IOK återigen få tävla under rysk flagg. Enligt Enhanced Games pågår förhandlingar om värdstäder för tävlingens första evenemang. Datum och plats ska meddelas under sommaren men den tidigare inplanerade starten i december i år har skjutits upp. USAs president Joe Biden tillhör de som har uttryckt en djup oro över ett OS för mm. Ja, man vet ju inte vem som tar ställning för vad i det där vad <laughs> Nej, det är inte lätt att veta. Eller <laughs> vad det ska eller någonting. Nej. Professor Sundberg tror att det kommer att vara svårt att hålla tävlingar på en plats som stödjer idrottens konvention. Vad sa Medvedev om han sa väl att det där var rena skiten, hela idrottsvärlden De var så korrumperad och röten så det fick man nog riva ner och göra om alltihopa från grunden om det skulle bli någon fortsättning. Ungefär så ja, det var en mm. bra sammanfattning av vad han så mm. Spelen... förstod jag det i alla fall. Ja, det gjorde jag också. Spelen kommer knappast att hållas i Paris eller Los Angeles. Tävlingarna kommer att ske på någon obskyr plats, säger han. Och med det i, i färskt minne här nu så, så gissar vi väl då lite blygt på att det blir just ingen obskur plats. <laughs> lite omvänd psykologi där helt enkelt. tror du på. Mm. Skulle det kunna vara så? Ja. Man kan ju fråga vad, vad är meningen med ett sådant spektakel och sen ha det på en obskur plats? Ja, det kan man ju fråga sig. går bara inte frågan om att dra ljus till det där, eller? eller menar han... så, började, så började jag med en förståelse. Nu, nu är ju inte Sundberg professor i ekonomi, alltså. Och han kan väldigt lite om skuldmättnad. Det är, helt säkert. Där är nog hans sunda berg ganska ihåligt. Ja. Det kan man säga. Det tror jag. finns tunnlar i det, kanske. Man vet ju inte. Det kanske är som inte i övrigt. Jag vet inte det här eller så är han undantaget som vill rätta den korrumperade regeln. Ja men precis alltså. Mm. Ja det där är ju mycket spännande och vad kan det bli av det där? Jag tror det... Vi har inte hört det sista av det där nej. Nej nej nej. nej. Och, och ja den här korrumperade arenaidrotten är det någonting då? I min bok har det liksom aldrig varit något och så vad fan ska jag säga? Nej, vet man och, och, och sett ur ett ja, samhällsutvecklande perspektiv så får man ja. får fundera lite själv på det tycker jag. Mm. Men det behöver inte vara dåligt alltså. Men i det här systemet är är allting dåligt. Som grunden i helt jävla... Hur... Mm, ja. mm, mm, mm. En fotbollsspelare som får några miljarder. Ja. Hur, är det rimligt? Mm. Det tycker jag inte. Många ty tycker ju annorlunda, tydligen. för Annars har de inte fått några miljard. Ja. Mm. Nej, precis. Och makaronen i spagat här, alltså. Projektet havererade. Och då tar, vad jag tog det med mig för, för det var Rolf Gustafsson. Men det här är lite... Vad ska man säga? Det är lite annat tonläge på Gustafsson. Frankrike befinner sig i ett inrikespolitiskt krisläge som saknar motstycke sedan de Gaulle kom till makten 1958. Makaronen står inför den delikata uppgiften att ge sitt söndrande, söndrade land en regering som kan godkännas av nationalförsamlingen. För första gången under femte republiken kommer parlamentet nu få en avgörande roll i inrikespolitiken. Resultatet av den andra valomgången i juli blev en överraskande framgång för allians, för en allians av, eh, en tillfällig allians av vänsterpartier. Uva, uva... Helt utanför var det också. Ja, precis vad det skulle komma till. Ja. Mm. Det förhindrade en seger som högernationalisterna under Marine Le Pen räknar med, men vänstern är för svag för att få egen majoritet. Uh. Frankrike har saknat en tradition med en stark liberal mitt. Det var den som president Makaronen hoppades kunna skapa när han vann valet 17. När det projektet nu havererat befinner sig landet istället i spagat mellan ytterhöger och yttervänster. Mer i beräkningarna finns redan nu nästa presidentval, 27, då Makaronen inte får ställa upp. Fram till dess får han försöka hanka sig fram inrikespolitiskt. Ja. Ja, det verkar inte så lätt där. om du kommer det upp valfusk på det så och han inte har agerat i saken så kan man väl säga att hans ja, resa är, är till ända. Ja det kan man ju tycka faktiskt. Ja. Eh, det, sker till, bor till det. Mm, det sker till priset av att tunga reformer skjuts på framtiden. Tunga reformer, exempelvis av pensionssystemen, Landets offentliga skuldsättning är den alarmerande hög, 111 av BNP. Det franska välståndet betalas på krita sedan 50 år. Jag tänker, vad konstigt. Har inte de ändå dragit en närmast otillbörlig fördel av sina gamla Ja. Vad ska man säga, <laughs> Man kan ju bara konstatera att de har en av världens största guldreserver men inga guldgruvor och Mali de har guldgruvor men ingen guldreserv. Och Malis och Frankrikes mm. relationen, ja. den är, mm. har ju varit som den har varit. Mm. Liksom den är. Mm. Även Tyskland befinner sig i ett smygande inrikespolitiskt nödläge. Den svaga koalitionen i Berlin under den socialdemokratiska förbundskanslern Olle Scholz eh, förväntas lida ett plågsamt bakslag vid tre av delstatsvalen som hålls i östra Tyskland i september i Thüringen, Sachsen och Brandenburg. Och, och, nu ska vi inte väl dra några historiska liknelser men, men nu känner jag historiens vingslag när det gäller Thüringen, Sachsen och Brandenburg, e, faktiskt. Ja, ja. Och, och, och Olle Pohle, där, han... Olle Ja, han verkar väl, Hade inte han någonting med valet som var konstigt i, i Berlin? Valfusk <laughs> det med, vet du. <laughs> Tänka alltså. Men han var kompis med Magdalena Andersson? Han är kompis med Magdalena, jag kan reda på. Ja, det är bra, det du ja, ja. Goda vänner. på. Ja, högernationalistiska AFD alltså ser ut att vinna framgång på en politisk linje i direkt konfrontation med Ja, mot både EU och stödet till Ukraina. Ja... Konstigt. Samtidigt utmanas AFD och de gamla etablerade partierna av en ny uppstickare kring Sara Wagenknecht, tidigare stjärna i Die Linke som har rötter i det östtyska kommunistpartiet. Hon har bildat en egen allians, BSV kopierat några av AFDs profilfrågor. Även Wagner bekämpar EUs migrations och klimatpolitik och har beskrivits som prorysk. Hon är gift med den förre SPD-ledaren Oscar Lafontaine och söker stöd främst hos missnöjda socialdemokrater. Det, då, det får hon bland annat från, framträdande, från en framträdande socialdemokrat. Klaus von ja, Donnany. 96 år blyga. Som tidigare var borgmästare i Hamburg och minister hos Willy Brandt. I opinionsmätningarna inför delstatsvalet pendlar Vagneknecht mellan 11 och 19 procent. De tre delstatsvalen ska ses i, ur perspektivet. Heter det av att det om ett år blir val till förbundsdagen där kristdemokraterna CDU och CSU hoppas vinna över den regerande koalitionen i Berlin. Till samma mönster som i övriga Tyskland skulle man kunna lägga de allmänna valen i Österrike den 29 september. Där ser samma högerlinje ut att vinna framgångar. Den företrädes av ja, den hårdföre Herbert Kickel från Jörg Haiders gamla parti FPÖ. Haider råkade ut för en bilolycka. Ja. Kommer du ihåg det? Det gjorde han. Hade ja. Han hade ju synpunkter på en massa prylar. Det hade han. Han är från tiden innan jag intresserade mig för sånt här. Men det mm. var ju inte, inte minst i svensk media, om honom. Ja, han, det var det. Ju, han var ju nazist-nazist, för fan. Ja, nazist-homosexuell var han också. Ja, det också, blev, ju, blev han ju på slutet där. Mm. Mm. Ja, ett Europa som är så upptaget av sig själv riskerar att försumma sina utfästelser mot Ukraina. Ja, men Vojne, Vojne... <laughs> ja. oj, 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 oj. Våra hjärtan blöder mm. naturligtvis. Ja, tänka sig. Nu var det ju tre dykare som var misstänkta för ukrainska dykare. dessutom Som var misstänkta för vadå? då? Nord Stream? ja. <laughs> Okej, okay, coolt. Ja, man vet ju inte. <laughs> Nej, det enda man vet är ju att... Eller, inte ens det vet man egentligen, men det sägs ju att de sprängdes. i Alla fall det, Alla verkar överens om att de sprängdes. <laughs> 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 ja... ja jag, jag, jag har osvurit det bäst. Jag, jag har inte varit där och kollat. Det har inte jag heller. Det. Alltså, det, all, det är det enda de är överens om, allihop. Ja. De sprängdes i alla fall. Ja, ja. Vi kan säga så så länge. Mm. Det gör vi. Ja. Det är den officiella historien. Ja. Samtidigt ska den nya EU-kommissionen under Ursula von der Leyen börja ta form i september. Då ska hon ha fått in förslag från alla medlemsregeringarna med till nya ledamöter i kommissionen. Då kan hon börja komponera sitt nya lag och fördela ansvarsområden. Formellt sett är det hennes privilegium att göra uppdelningen, men i praktiken är hon under korstryck från regeringarna som kämpar om de viktigaste posterna. Dit hör ansvaret för de ekonomiska och finansiella frågorna och profilfrågor som klimat och migration. Klimat och migration kan vi väl säga. Migration är en konsekvens av tillståndet i det valutafinansiella systemet och är så att säga, gjort för att dölja tillståndet då. Va? Klimat ja. är dito en ren jävla kalanka konstruktion alltså. Mm. Ja. Och de ekonomiska och finansiella frågorna handlar ju inte så mycket om skuldmättnad så vitt jag kan utröna det här i alla fall. Så, så jag vet inte exakt vad är det här för jävla larv. Vi ja, kommer tillbaka till det för det verkar ju precis som att EU och USA och ja, det verkar ju gå riktigt, riktigt dåligt med samarbetet på något vis alltså. Ja, och ansvaret för EUs utrikespolitik har redan lagts av stats och hos Kaja Kallas. Det är väl hon som är så positiv till Ryssland, är det inte det? Jovisst, från Estland tror jag det var. Ja, Estlands tidigare premiärminister. Hon ska nu, liksom alla andra kandidater till kommissionsjobben, godkännas av EU-parlamentet. Det sker i en öppen procedur som avslutas med offentliga förhör. Därefter tar EU-parlamentet ställning till den nya kommissionens, eller kommissionen kollektivt i en omröstning. De öppna förhören i utskotten brukar bjuda på överraskningar och med den nya sammansättningen i parlamentet kan man förvänta sig Hårda konfrontationer. Den tredje största partigruppen, Patrioter för Europa, består av högernationalistiska ledamöter från Marine Le Pens och Viktor Orbans grupperingar. Mm. Jag undrar just vad Nigel Farage eh, tänker sig om olika saker nu. Jag tror han tänker på att eh... Det, det andra av två partier i Storbritannien ska göra bort så nu. Så han kan komma till mm, ja, men Det tror jag också. Mm. Eftersom de bekämpar EU som grundläggande idé och beskrivits som Vladimir Putins allierade i kriget i Ukraina kan man räkna med att de angriper bland andra Kaja Kallas och hennes roll som företrädare för den gemensamma utrikes och säkerhetspolitiken. Om det visar sig att någon eller några av kandidaterna inte håller måttet så kan Ursula von der Leyen be om en ny kandidat från medlemslandet. Och detta har hänt förr. Det kanske, kanske mest kända exemplet var ärkekatoliken Rocco Buttiglione. Tvingades dra till sig tillbaka. Jag vet inte vad... Vilket konstigt namn. Ja, medan Europa med sina Europa med sina interna svårigheter försöker finna en väg framåt fortsätter världen utanför att lägga sin slagskugga. Att Europa som är så upptaget av sig själv, riskerar att försumma sina utfästelser mot Ukraina. Stackars Roffe som är tvungen att skriva detta. Alltså. Ja. Dessutom vet alla att utgången av presidentvalet i USA den 15 november också blir avgörande för Europas framtid. Vojne, vojne Conny, vad ska det bli av allting? Det ska bli bra men inte för uh, Rolf. Nej, det verkar ju som att... Nej <laughs> ja, men det blir nog bra för Rolf också. Alltså, det tror jag man... ja, ja, jag tror det. Vi har olika vägar att vandra dit på. <laughs> ja, precis. Mm. Sen kommer det en artikel av Ann Heberlein om tiden. Mm. Har du läst den? Nej, det har jag inte. Nej, det där är lite speciellt alltså. Det kan jag tänka mig. Det handlar om en konstnär, en sydafrikansk konstnär. Eller rättare sagt, det handlar om en gubbe som heter Martial Bourdain. Som levde 1868 till 1894 alltså. Man kan inte Marsha. Jag har aldrig ja. sett det som är förnamn på den. man vet. Liksom, Ja, men Precis. precis. Ja. Alltså, ja. Och Han hade fått för sig i alla fall den här liran, hon, jag vet inte. Hon har stigit lite i aktning hos mig faktiskt. Mm. Ja, det är ju hyfsat neutralt eftersom jag visste inte vem det var. Nej, men det här, är inte så jävla... det här är inte så jävla pjåkigt alltså. Det här med, ti... det här med tiden är ju rätt så hyfsat viktigt. Så är det. Alltså det påverkar ju oss rätt mycket på det sätt vi ser på tid och förhåller oss till det Det kan man lugnt säga. Det kan man ju lugnt säga. Mm. Och det påverkar ju väldigt mycket när, när de flesta inte ens förstår att det är en mental konstruktion. Alltså. Men ja, det blir ju inte lättare att handla. Ja, då blir det jävligt abstrakt. <laughs> alltså. mm. Man gillar sina klockor. Ja, den 15 februari 1894 dog Marcel Bourdain i ett misslyckat försök att spränga tiden. Ja, Bourdain, en fransk anarkist, lämnar sitt rum på Fitzroy Street beväpnad med en bomb i akt och mening att spränga The Royal Observatory i Greenwich. Eh, platsen med Greenwich Mean Time, alltså, som införs 1847. Och Om man tittar på tiden där... Och, och Det är väl inte utan att man slås av att eh, samtidigt som det här så, så på, i, i, hade det pågått i alla ett ha eh, en ganska intensiv eh, verksamhet för att införa centralbanker och annat. Och, såvitt det känns så är ränta en funktion av tid. Eller? Så vitt det känns så är det så. Ja. Mm. Mm. Alltså det, det ligger nästan i paketet. där Man kan inte släppa tiden så där låta någon annan ta hand om tiden. Liksom. Nej, det var, nej, inte. nej det, var inte, det var inte ett år. Det var en vecka. Mm. Nej, nej, nej. Det var... Äh, om du förstår vilka jävla diskussioner ja, det, ja, ja, alltså. ja. det är ju bara att titta på de här könsdiskussionerna som är nu. Ja, ja, visst. Tänk om alla skulle få bestämma sin egen tid också. Ja, eller hur. <laughs> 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 Nej, då blir det fan besvärligt. Ja. Då det är bättre, alltså. om, det är bättre ja. att diskutera olika kön än vad fan Greenwich Mean Time, den så kallade normaltiden, utgår ifrån solens färd över observatoriet och betraktas som koordinerad universell tid eller världstid. Och, och ja, är du... Man kan väl säga då att någonstans så måste nog någon ha tänkt på det här. Svårt att... Och... Oh. Att man inte det. Jag hade inte hört talas om Marcel Bourdain och hans attack på tiden förrän jag mötte hans öde i den sydafrikanska konstnären William Kentridge installation The Refusal of Time som visas på Louisiana i Humblebeck The Refusal of Time kretsar kring människans försök att förstå tiden, mäta den, kontrollera den, kanske ändra den. Driften att förstå tiden och därmed göra sig till herre över den tycks vara nästan lika gammal som den mänskliga existensen. Människan har med hjälp av filosofiska teorier, mekanik och teknik matematik och myter försökt fånga fenomenet som är både undflyende och konkret. Är det insikten att tiden fortsätter efter mig, liksom att den fanns innan mig som är upprinnelsen till att människan är så upptagen av tiden. Eller upplevelsen av att tiden sällan går i takt med det egna livet. Man har för lite tid, eller för mycket tid, eller tiden går för fort eller för långsamt. Med stigande ålder tycks tiden gå allt fortare. Hur kan det redan vara augusti? När jag var barn var sommarlovet evigt, nästan en oändlig räcka av tomma dagar. Att fylla med vad man ville. Sant, men lik förbannat så började skolan ja, <laughs> precis. Ja, ja, precis. Ja, jag säger inte emot den. Nu är sommaren blott en blinkning och, och det mesta jag tänkte blev ju inte av. Men, men, vad tänkte Baudin på väg mot Greenwich? Var hans då en attack på vetenskapen, som de fantasilösa menar? Eller gav han sig på tiden? Kan vi förändra världen på vår väg genom livet? frågar William Cantridge. Eller är den tanken illusorisk? Är det möjligt att vägra tiden? Som Cantridge föreslog i titeln på till sitt verk. Har tiden ens en början, har den ett slut? Bara på individuellt plan. När börjar tiden? När ja, du föds. Då börjar tiden för dig som individ. Ja, är... du, vet, du vet i alla fall om du nu inte har kunskap om att du existerar innan du föddes in det... mm. Men tid förutsätter är... väl någonting ändå? Rörelse? Det förutsätter rörelse och rörelse förutsätter rum. Ja. Mm. Det där Så är ju det... lite konstigt. ja. Du har ju ingen tid utan rum. Det är helt säkert utan rörelse. Mm. Johan eh, Tralau. <laughs> Jaha, ja. Professor i statskunskap ger sig i kast med samma fråga. Det är klart han är professor i statskunskap. Ja, Tralalao ja. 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 Han ger sig på samma fråga som Kentridge i SN, myten om tidens början som nyligen recenserades i SVD. Den andra i tar avstamp i myten om Kronos. Som den traderats av den grekiska poeten. He Hesiodos, ungefär 700 f.Kr., i diktverket Theogonin. Vi är båda, både våra minnen och vår framtid. Vi formas av tiden och våra relationer är beroende av insikten om att tiden tar slut, alltså. Ja. Tänk på döden, ja. Ja, jag är döden. Mm. Alltså, Seriöst ser du, Det bör man alltid tänka på för när, ja. när det är, tiden är slut så vitt vi förstår det som individer. Sen är det ju så här med tid, liksom, att det finns två tidpunkter du aldrig någonsin kommer att uppleva och det är mm. dåtiden och framtiden. För det enda mm. du någonsin kommer att uppleva och har upplevt är nutiden. Här och nu. Du har aldrig mm. upplevt någon annan tidpunkt. Aldrig Nej. någonsin. Att sitt på dem. Och det är ja. omöjligt att göra det. Ja Framtid och dåtid är mentala, det är minnen och det är föreställningsförmåga. Uh. Och som människor så är vi fan experter på att lida utav båda. Uh. <laughs> det, är, det är helt otroligt, vi behöver inte lida av det. Uh. det teog I teogonin tid. tar tiden sin början med ett våldsamt hugg. Kronos kastrerar sin far, Rana, och så slänger de avhuggna kroppsdelarna i havet. Med, ja, med högra grep han den väldiga skäran vass i äggen och avskar faderns testiklar raskt och beslutsamt och bräkte iväg dem bakom sig långt. När Kronos kastrerar sin far bryter han ursprungsordningen samtidigt som förutsättningen för nytt liv skapas, förflutet och framtid. Det avhuggna könet ger upphov till Afrodite och ur dropparna av blod uppstår erinierna, hämndens och straffets gudinnor. Så är tiden, eller föreställningen om tid, själva förutsättningen för moral och rättvisa. Ansvar utkrävs för något som skett. Straffet avser det förflutna, men ansvar bärs även för framtida handlingar. Om Trallalaus läsning är riktig försökte människan sig på att förstå tiden redan före vår tid 700 år innan den tidräkning vi lever med tog sin början. Tiden eller uppfattningen av tid är förutsättning inte bara för moralen utan för människans identitet och hennes relationer. Relationer. Ja. Vi är både våra minnen och vår framtid. Vi formas av tiden. och Våra relationer är beroende av insikten att tiden tar slut. I alla fall den individuella tiden. Insikten om att tiden rinner ut allt snabbare, heter det nog ställer oss också inför frågan om det förflutnas vikt i relation till framtidens viktlöshet binder vikten av det förflutna oss i en situation, månne? Mm. Det är värt att tänka på. Kan det göra? Eller locka framtidens viktlöshet oss att lämna våra minnen och löften? Människan lever i parallella tider där förflutet, nu och framtiden kämpar om utrymmet. Både Kentridge och Tralalao visar att tiden också ja, är ett våldsamt fenomen. Det tränger sig på, förändrar och binder oss. Ur det perspektivet är Bodens försök att spränga tiden ett storartat försök att upphäva allt. Det som skett och det som skulle kunna ske. En handling så anarkistisk att den aldrig kommer att överträffas avskaffade av den makt som härskar över allt liv. Tiden. Ja... Det tycker jag är lite tankeväckande. Tid är alltid värt att fundera på. Alltså. Mm. Det är ett jävla märkligt fenomen. Det är, det är ett jävligt märkligt fenomen, ja. Mm. Faktiskt. Och det är som hon skriver där. Den är ju både väldigt undanflyende och väldigt konkret. Alltså. Mm, mm. Men så ska man ha klart för sig. Det finns inte timmar och minuter och sekunder utan människor. Som mm. är det. det är helt jävla säkert. Ja, det är liksom lite favoriternas parad idag här i Svenska Dagbladet. Jag fick liksom en känsla av att de har verkligen bullat upp. Essy alltså. Klingberg är ju en sån där som jag har nämnt några gånger. Och... Ja, inte kanske fylls av ja, hög beundran kanske inte grejerna. Nej, nej. Inte, inte varje gång. Nej. Och nu handlar det om den här intervjun, alltså Moavhändelsen mm. alltså. händelserna och, och Trump släppte ut sina inre drag queen. Ja, sin inre drag queen. Ja, det är rubriken. Det är. Ja. Och. och oh. Man sätter ribban direkt. Ja, ni vet när köksfläkten står på så pass länge att man glömmer bort att den överhuvudtaget stör. Trump är många, mm. på många sätt en mänsklig version av den där fläkten. Den som tillbringar dag ut och dag in i nyhetsflödet slutar till sist att tänka på hur han låter. Satserna är ofullständiga, orden är avhuggna och resonemangen är i bästa fall ymniga. För att hans haranger ska gå ihop måste lyssnaren åtminstone på ett omedvetet plan översätta och justera dem i huvudet. Ja alltså, ska man lyssna på honom så måste man vara kapabel att tänka själv och förstå lite saker. Mm. Mm. Så, så går det bra ser du. Ja. Det, så, då blir det ju sånt här. Ja, vilket ibland är omöjligt alltså. Som när han under ett kampanjmöte tidigare i somras ägnade fem minuter åt att svamla om hajar. Okej. Okay. Och det hajade inte han då? Nej, var de genommanipulerade i Frankrike kanske? Jag vet inte. Jag vet inte inte. inte. heller. Äh. När han inleder en mening är det sällan någon som vet var den ska sluta. Allra minst han själv. Och hur fan han vet skribenten det? Är ju... mm, men däremot så är det en rolig grej då, för det är Dagens Nyheter idag... Jag ska jag koppla... Hoppa över det. Och, och Där har, har det varit en sommarpratare som heter eh, ja, Ferrada-Noli. Och, och för första gången så säger jag någonting sånt i Dagens Nyheter. Det är liksom en hyllningsartikel till den här, eh, som jag tolkar alltså rätt så välbestyckade kvinnan när det gäller intellektuell prestanda. Och lite annorlunda. men Det handlar just, det är precis på samma tema där. Men hon är oerhört skicklig med orden och hon är väldigt... Ja, precisionsrik, alltså. I uttrycket, i meningsbyggnaden. Det skapar eftertanke på ett sätt som... Ja, men och där i Dagens nyhet den... så att säga, pedagogiken hon ägnar sig åt. Och, och ja... Det, alltså hon, det är någon, jag, det är nej, något du har lagt upp? Nej nej nej, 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 nej. Jag bara berättar för den står idag. Mm. Och eh, det, där, det där är lite undligt- för det här kommer samtidigt. Jag tänkte att jag skulle ta upp några ämnen det. Att det verkar ju vara liksom... Tr Trump är helt dum i huvudet alltså. Och... och den här författarinnan där, hon är ju försiktigt sagt höjd i skyarna av den här... Vad heter han? Kron, Kroneman? Eller Kronus, Römmel, fan han heter. Ja. Och, och, och där han är ju annars en... Lite, vad ska vi säga? någon sån här nästan halvbitsk estia framtoning på Det, det, är, liksom, det, det är så väsensskilt från vad han brukar ge uttryck för. I, i liksom, okay. Och Han blir rörd när hon talar om sin första kärlek och sina känslor. Alltså, shit vad. Det är något så alldeles in i helvete, alltså, konstigt. Han räcker ut sina tarmar. Ja, och det gör ju hon, alltså. Och, hon, mm. och, och Han ju inte ens på att hon plockar billiga poäng och säger att hon inte är så smart. då liksom Det, det tycker man... Fast hon, Han skrev ju någonting eh, att det kanske var lite onödigt skrivet. Sådär, men inte. <laughs> så, mm. Ja, men så, alltså. Mm. Ja. Och, och, så vilken tyngd... Vi går tillbaka till Donald Trump. Då. Så vilken tyngd ska man, och Essy Klingberg, framförallt kanske vilken tyngd ska man tillskriva till raderna? Ska de betraktas som nyheter, politiska löften, utspelade, utspel eller trubbiga, okunniga eller farliga? Är det rätta medier att analysera varje ord eller borde man, som en del amerikanska kanaler gjort klippa tillbaka till studion när han tappar tråden? Ja, men frågan är väl om man tappar tråden. Då? Det är väl för att vem fan avgör om han har tappat råden eller inte. Om det nu är som så att han tappar tråden hela tiden. Då hade jag som motståndare till honom sagt att sänd för helvete låt alla se hur jävla kokt han är. Att ja. han inte kan hålla tråden. Ja det är ju jättekonstigt. Alltså, så hade jag resonerat ja, ja. ja men såklart. Men det gör alltså inte SE ja. ja. När Elon Musk meddelade mm. att han skulle göra en livesänd intervju med Trump på ex då, spetsiga öronen, skulle mesta mötet blotta en ny sida av presidentkandidaten. I det avseendet blev intervju, intervjun en besvikelse. Men eh, även om budskapet var väntat väckte det en ny insikt hos mig. Eh, jag kan inte minnas när jag senast umgicks i två timmar med en totalt oklippt version av Trump. När vad kommer det så Vem är det som har klippt ner dem då? Ja, mm. uh, exakt. Uh. Utan de har de haft något syfte med det? Eller? Ja, precis. Utan manus och utan en programledare som drar sträck innan han kraschar i de. Har gjort det har man gjort för att rädda Trump. Alltså. Fan, vad schysst! Det är som jag sa innan. Jag såg, Nej, nu tappar han tråden. Klipp bort allt. ja, Så alltså, att folk ser hur kokt han är. Ja. Han liknar sin kampanjpersona, visst. Men utan publikens jubel händer något. Situationen påminner om den när alla middagsgäster har gått hem. Musiken tystnar, disken ligger kvar i vasken och man plötsligt inser hur öronbedövande starkt köksfläkten surrar. Här ska en del förstås tilldelas Elon Musk, en man vars hela väsen förkroppsligar. Det här är mer en kommentar än en fråga. Uh, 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 han låter mindre som en intervjuare än sidekicken till skolans värsting. Passivt beundrande och märkbart glad när han får en syl i vädret. När mask blir genuint rörd letar sig en särskild Jordan Petersonsk kadens in i rösten. Tjusig formulering ändå, alltså. Ja, ja men, men, det uh, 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 är det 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 här, alltså. Mm. Mm. Eller, oh, oh. Ja, och, och presidentkandidaten snackar på. Jag är inte den första att påpeka att Donald Trump ofta låter som en dragqueen. Han är kaxig, strötslar med superlativ har alltid en svidande one-liner i bakfickan. Här kallar han illinois guvernör J.B. Pritzker för en riktig loser landets nuvarande makthavare fake och beskriver Kamala Harris som en third rate phony candidate. Eh, intressant nog inträffar det motsatta när samtalet glider över från meningsmotståndare till verkliga världshändelser. Trumps retorik blir oinspirerad. 7 oktober beskrivs som so sad. Kriget i Ukraina, so sad. Sa han inte något mer om det där? Va? Jo, jag hörde att han sa mycket mer om både det ena och det andra. Ja, men sa han inte något om Dome också? Mättningen. <laughs> <Jo>, alltså, <laughs> Det där var jävla lustigt. För, precis som du säger, först pratade han om Israels Dome och att den gick och mätta sönder då. Ja. Sen i nästa tag så sa han att vi ska bygga en Dome i USA också. Och den ska vara inhemskt producerad Ja. Och, sen går så, inte med, och den går inte att och mätta och sönder. Går det det sa han aldrig då. Men det får man ta för givet då, att den går inte att mätta sönder. Efter... Uh. Ah, ah, ja, jag, jag, jag vet jag, inte. Jag, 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 jag vet ju att det var ganska så där många, liksom i början, de tyckte jag lät jävligt kryptisk. När jag sa, det handlar om liksom mättnadsgrad det här hela tiden. Och det här gäller samma sak i informations... Kriget då, det, händer, det gäller ju att mätta sönder. Det går inte... Alltså luftrumsförsvaret klarar det inte att skicka upp tillräckligt mycket saker som möter vad som kommer in. Och då går saker igenom. Har du tusen grejer att försvara dig med och det kommer två tusen grejer emot dig. Mm. Ja, då, då är det ju så. Då är det ju så. <laughs> ja. Ja. Ja, Musk fyller på i tänkbara på i på Muskigast tänkbara sätt genom att upprepa siffror som förvisso stämmer men inte tillför någon något av substans. När de pratar om migration konstaterar han att USAs befolkning bara utgör mellan 4 och 5 procent av jordens befolkning och att man inte kan släppa in resten av jordens befolkning. En djärv protest mot en linje som sista kolla drivs av exakt ingen. Eh, sen passar han på att erbjuda sina tjänster som politisk bollplank under nästa mandatperiod. Ja, Det är nog inte det enda. Indignationen som Trump känner inför Demokraterna är som bortblåst när han kommer in på despotiska världsledare. Jag känner varenda en av dem, och jag känner dem väl. På president Xi, Kim Jong-Un. Jag, jag säger inget bra eller dåligt. De är i toppen av sin liga. Och de är tuffa, de är smarta, de är grymma. Och de kommer att försvara sitt land eller sina länder. Och, och, de, älsk och de älskar, om de älskar sitt land. Det gör de antagligen. Och, och det är bara en annan slags kärlek. Ja, jag vet inte. Trumps främsta fiende är uppenbarligen han själv, utan manus och utan en programledare som drar streck innan han kraschlandar i diket. Alltså. Han berättar också om hur han som president satte ner foten mot Vladimir Putin. Citatet kommer bara till sin rätt på engelska. “Ukraine was the apple of his eye and I said don’t do it. You can’t do it, Vladimir. If you do it it's gonna be a bad day. And I told him things. I said what I do. And he said no way. And I say way. Ja, Trump eh, har timingen, personligheten och skygga varken för folklighet eller reality. Om han förlorar presidentvalet vore han en oförglömd deltagare i nästa säsong av Ru påls Drag Race. Essie Klingberg. Ja, jag vet inte. Det är det att sätta nivå på det alltså. <laughs> ja, det är, ska man säga. Det kanske är fint. Det kanske är den svenska nivån i det. Ja, ja, lite grann så. Mm. Ja, det är inte så mycket, det är inte så mycket alltså, så säga, mättnad av luftrumsskyddet och sånt. Alltså, så där. <laughs> Triviala grejer alltså. Mm. Det där är en artikel som åldras dåligt. Ja, jag tror det. är kanske... Jag vet ju inte men... Men, men inte vi, det. det är väl kanske många unga som tycker att det där är liksom inte som har... Ja, äh, vad ska man säga? Vi, vi... Många unga? du Jag tror inte så ja, men många Nej, vi är lite lite för mycket luttrade cyniker både du och jag tror jag. Det är det där jag för... är inte cyniker. Nej, ja, nej, precis. Alltså. Ja. <laughs> Mm. Ja... Faktiskt, eh, mm. Och, eh, ja... SVD igen, de Musk ha rätt som blev förbannad. Mattias Svensson. Och, och den här Mattias Svensson har, är också en sån här som jag bara... Liksom mm. Ja. Mm. Och, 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 men det här blir ju konstigt, alltså. Och ja, för det här gäller ju EU då? Ja, alltså EU har mm. då skickat ett brev till Musk där de säger till en att eh, du får nej, mm. censurera Trump. Ja, och <laughs> så här, de har och, rätt upp och ner alltså. Och, och här kommer alltså Svenska Dagbladets tagning på det här då med den här Mass, Mattias Svensson. Trevligt samtal ni tänker ha här. Det vore synd om något hände med plattformen ni förs först på. Så kan man sammanfatta undertonen när den franska EU-kommissionären Thierry Breton eh, bröt in i det ständigt pågående samtal som pågår på den sociala medieplattformen X. Han gjorde det med ett brev riktat till plattformens ägare, Elon Musk. Apropå att denna tänkte genomföra ett direkt samtal, direkt Direkt samtal med den amerikanske presidentkandidaten Donald Trump. Hur var det där egentligen? Var det inte lite AI-varning på hela tillställningen? Det är inte utan att faktiskt. Nej. Jag noterade på att jag tyckte, fan, Trump han läspade som jag aldrig hört innan. Men sen såg jag att även fake-media hade noterat det. Fan. Jag vet fan, eller alltså det ja, men det, det är ju som det är och det är gjort som det är mm. gjort av en ja, anledning. Så det, så det, är inte, det är liksom ja. ingenting att snacka om. Och sen nu kom det ju en liten filmsnutt när Trump, du var ju Scavino du delade det här. Ja. Han sitter och pratar med Ja, jag får ju de där av Scavino rätt så omgående kan man säga. Jag ligger aldrig mer än ett par tre timmar efter. Så där. Nu vet jag inte om jag låg, hur jag hamnar i den här. Men, eh, det är ju lite undligt alltså. Ändå alltså. Lite palantiriskt. Ja, lite grann sådär. Va? Mm. Att lyssna på ett sådant här samtal kan vara skadligt för en europeisk publik och få någon att bli våldsam, rasistisk eller felinformerad. Menar Breton, alltså. eh, då skulle det bryta mot EUs omfattande digitala lagstiftning vilket kan innebära följd för företaget. Det är hit vi har kommit nu, till politikers inlindade hot eh, för ett samtal mellan två publika personer inför ett kommande val. Det här är alltså Svenska Dagbladet idag. och Svensson har inte, imp inte imponerat hittills. Nej. Elon Musk svarar med vad komikerparet Magnus och Brasse nog hade kallat en lagom avvägning mellan argument och kraftuttryck. Eh, må hända något mer underlivsrelaterat än deras egen svordomsvisan. Eh, Musk svarade med vad komikerparet, alltså Magnus och Brasse. Ja. Känsliga mm. stjärnor kan förstås ha synpunkter, bordval och tonfall. Men, men i sak finns inget att anmärka på muskreplik. Ett oförblommerat avfärdande av det är det enda svar en medborgare i ett fritt land är skyldig en makthavare som försöker hota en till tystnad. Det är nämligen fransmannen med, med det verserade byråkratspråket som... Ja, det eller kan, kanslifranskan mm. kanske då. då. Ja, man vet ju inte. Med det som är en oartigt burdus så här och mot vars formuleringar det finns all anledning att markera att gränser har överskridits. Den svenska regeringen bör ge ett tydligt besked om att den inte stöder den här sortens auktoritära soloräder från kommissionens sida. I bästa fall söker Breton bara eh, medelst tom och bombastisk retorik piska upp medhåll från anhängare som delar hans politiska antipatier. Inte helt olikt den makthavare som Elon Musk just skulle intervjua. Eller Musk själv, för den delen. I värsta fall menar Breton allvar med att EU kan komma att inskränka samtal med politiska kandidater de finner misshagliga och straffa aktörer som inte lyder och anpassar sig. Det skulle också ha besvärande rikheter med Trumps agenda. Ja, där haltar han ju lite, men, men på hela taget så. Läxan från det upp, upphåsade Musk-Trump-samtalet är för övrigt att det knappast gynnar någon av de inblandade. Den ryske dissidenten och schackmästaren Gary Kasparov, som nu lever i USA, <håll> är inte ensam om analysen att det bästa Trumps politiska motståndare kan göra är att låta honom fortsätta att prata. Okay. Ja, alltså... ja. Mm. Mm. det ser du. Ja. Det kommer ju också samtidigt, det ska man också komma ihåg då att uh, det hade vi uppe i måndags, väl, va, att uh, Storbritannien, mm. som inte är längre är med i EU, ja. de hotar ju andra länders medborgare om de bryter mot brittiska lagar. <laughs> Och en annan sak som också blir lite intressant... Så här när man... Tänk om Maduro hade mm. gjort som den här fransmannen gjorde. Men vänta, fan, det gjorde han ju! Det inte ja. jävla liv på eller på västmedia. Ja, jag tyckte att Maduro skulle ju fan i. Värld. Ja, jag tror det tror jag så. Men det är okej när Frankrike gör är... det. Eller det är det ju tydligen inte, för som sagt, nu skriver ju Mattias här. Alltså. Ja. Han, han är artig han nog att undvika Musk svar, också. Du såg det eller? Men, nej, det har jag faktiskt inte sett. sa alltså, okej. Okay. Jo, mm. han skickade en meme som svar. Han skrev då att jag skulle egentligen vilja skicka den här, men jag är ju så artig så det gör jag inte. Och så skickade han den då. Och på memmen står det “Please take a step back and fuck your own face”. Så, ja. Det är inte så diplomatiskt längre. Mm. Ja Det cirkulerar en video i alla fall på israeliska entreprenörer då som har manipulerat eh, mer än 33 presidentval världen över. då Och, och då... Det israeliska israeliska, är det djupa staten ibland då? Eller vad? Ja, om inte annat det är ju svårt att angripa dem, för då lär man ju bli antisemit. Så är det ju också, ja. Det är ju ja. lite olyckligt den här faktiskt. Ja, så det ligger liksom ja. lite i sakens natur att det är en bra grej att köra då. Alltså. Mm. En bra grupp att använda om man vill undvika och få ja. kritik. Ja. Och en 50-årig före detta då israelisk underrättelsetjänst. Tjänstem, Underrättelsetjänsteman ska jag säga. Mm. Och ja, har legat bakom de här grejerna. Och jag vet inte vad man ska säga. Det är det... Ja, antingen går det ju att belägga eller så går det ju inte att belägga. Och... Så kan man säga. Så kan man säga. Ja. Mm. Och Går det inte att belägga så är det lite pinsamt för det här. och går det att belägga så är det fortfarande lite det pinsamt, pinsamt ja. för andra. Ja. <laughs> Så ja. Och, och Thailands, premiär... hur som helst. Thailands premiärminister sparkas. Det verkar ju lite grann som att det händer ju stora grejer men det händer liksom Bum, och sen går det bara ja. så Bum, bum. Det måste ju finnas strömningar mellan de här grejerna. Någonstans. Man tycker det, och Vem samtidigt... är det som fångar upp strömningarna? Mm. Och, och det ska inte vara Yassir farsa då jag menar Nej. Nej. Samtidigt så är det det händer massa saker ute i världen, men den här jävla ankdammen... Jo men det här går inte jag så mycket. Det, det, allting står ju och i med Investor så det går ju inte liksom. Nej. Nej. Faktiskt. Jaha. Ja, ryska underrättelsetjänsterna hävdar då att USA vill ersätta Zelensky med en mer kontrollerbar figur alltså. Börjar Zelensky bli oregelig tycker? jag Jänkarna då eller? Vad? Ja, jag vet inte. Ris risken är ju uppenbart att han börjar skvallra om en massa saker i alla fall. Det är helt säkert. Blir han tillräckligt press eller pressad så kommer han ju definitivt tänka på sitt eget arsle. Det gör han ju annars också. Men, ja, kanske något han kan inte är. tänka mindre på det då. <laughs> nej, nej, det tror jag inte. Ja, man, det kan han inte göra. Nej, precis. Exakt. Så är det. Alltså. Ja. Men med är sagt också, alltså Silenski, han måste vara skådespelare. Ja, det måste han vara. Mm. Det måste han. Vara. Jaha, och så tar vi lite lågvattennivå här då. Upp till Norrland nu Ja, då. Inbrott hos kommunerna, alltså ånge kommun. Datorer och bil stulna. Är det bokföringen eller det socialbidragen? Var har de fuskat? Nej, det, det, det visar sig ja. då... Ja, vad det nu var. Vad har de inte fuskat? Ja, i alla fall. Och 13 bärbara datorer har stulits. Man snodde en kommunbil också som senare återfanns i trakten av Stockholm. Jag ställde frågan omedelbart då. Hur, hur är egentligen andrahandsmarknaden för stulna kommunala datorer? <laughs> Den är inte görstor, det tror jag inte, men det är möjligt att den finns. Ja. <laughs> det ska vi nog inte utesluta. Ja. Men det är inte de större marknaderna. Ja, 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 ja. Ja, jag skulle jag säga det. att det där är väl dokumenterat. Och, och innehållet i datorerna är, är numera också väl dokumenterat. <laughs> ja, det... ja, det får man nog utgå ifrån. Ja. Ja. Men Det kan det man tro. Alltså. Ja, ja, Strejkvarsel vid Lundin gruva i Chile. I rackarns, rackarns, rackarns. Var, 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 varför har Lundin gruvor i Chile? Så vill, är det inga chilenare som vill ha sina egna gruvor? Har Chile några gruvor i Sverige? Du vet ju inte. Du, Chile har gruvor i Sverige, ja. ja mm. Jättemånga. Och och, det är så? Och, ja. Och, och... Ja, jag vet inte. Vi har... Borrutrustningen köper vi mm. här i Sverige från Chile. Eh, och, och telekom och, och kraftförsörjning och allt sånt där. Så är det ja. Och dessutom det går det snack om att Chile har en riktigt jävla gammal centralbank. Men det är obekräftat. Så jag, ska... Jaha. Mm. <laughs> jag tror det är Chile helt enkelt. Ja. Det skyller de på Sverige. Ja men det tror jag också. Mm. Ja, där var det lite. Ja, faktiskt. Jag, jag tänkte på det där. Vi har ju tjatat lite grann om det här med Pinochet. Eller de här kupperna i Syd och Latinamerika. Det här upplägget som har varit. Det är ju samma jävla billiga modus hela tiden. Som kommer igen, igen, igen. igen. Förresten såg jag en... Eh, eh, ja, jag tittade inte hela. Jag tittade en stund alltså. Med, eh, Douglas McGregor där hos Bergmark. Mm. Ja, du... nya, mm. okay, har han gjort en ny eller? Okej, det har han inte Men jag antar då i, i någonstans i det här för det, det är ju analys som ja, vad ska man säga förmodligen passar publiken då. Så. <laughs> det är väl artigt då. <laughs> då. <laughs> jag fattar inte hur McGregor pallar liksom. <laughs> ja, ja. Äh. Mm. Och, och, och sen kom eh, blockbongot här då, då servänkan. <laughs> ja, jag vet vad ja. man ska säga. Säg något du. Ska jag säga någonting? Ja, men då vill jag läsa avslutningen på den här jävla artikeln. ska Scrolla ner. Ja, oh, sista stycket. Alltså. Jaha. <clears throat> Riksbankens uppgift framöver handlar lika mycket om pedagogik som praktisk handling. Så här skriver han alltså då som måste, Svenskarna behöver lära sig saker som att lån kostar pengar och ska betalas tillbaka. Att ekonomisk tillväxt som bygger på snabbt växande skulder har begränsad hållbarhet och att ständigt stigande bostadspriser inte är naturlag. Okej, om han har identifierat detta behovet av den svenska befolkningen. Vad fan är hans utbildningsinsats i de här frågorna då? Jag vet inte, jag ställde den frågan en gång. Jag vet, jag har väl råd på film ja. ja och om det mm. kanske blir dålig stämning på redaktionen om man tog upp det här? Det första du säger till hans systemet i att jag säger han. Ja. Det är absolut första. Och det vet jag att han vet att det är. För jag har förklarat det för honom. Ja. Om man, och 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 man nu är av den åsikten att han tycker alltså det, det är Riksbankens uppgift. Och, och fine, visst, absolut. Men han har inget som helst ansvar för detta. Som jobbar på en av Sveriges största kvällstidningar. Ja, nej, det är som det är liksom. Det är fan som det är du. Han har en hel del att förklara. Undrar om att han blir en sån som inte kan visas utomhus. Det känns ligger, ju lite han är så. Alltså, han ligger ja. i farozonen för det ju Ja men visst gör han det. Ja. ja. Mm. ja det skulle jag säga. Det där, det där är liksom illa ja, Lite grann. Tycker ja. jag i det här läget. Att inte kunna ta bladen för munnen i större omfattning än vad han gör nu. Alltså, det, mm. det imponerar i alla fall inte på mig. Och jag har ju lagt en, som jag ser i alla fall en inte obetydlig energi på Och, och liksom. Ja. Men nej. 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 Men han kanske ingår i ett större spel som, i, inte vet jag, men ja, jag hoppas det är på hans skull. Så, ja, han har ja, så Precis, och det är det väl kanske i och för sig då det var trevligt. Det, inte riktigt läge än när de inte har kommit längre än vad de har gjort i USA. Nej, va? Så, så är det också faktiskt. Ja, för det blir ju, gå han ut nu och bara snabbt om skuldmättnad grejer, liksom ger ja, dig framförallt rätt då, ja, men, då blir det ju det, det är lite för fort kanske. Det är kanske lite för fort ja. Inte riktigt läge. Nej det kan det vara. Så vi ska inte skälla och gnälla allt för jävla mycket rå, Men vi är inte imponerade heller. Nej. Vi kanske blir. Ja vi får hoppas att vi, vi mm. att han har gjort eh, en habil insats helt enkelt. Ja visst mm. fan. Mm -mm. Eh, visst, det verkligen. Ja. Det hade varit trevligt. Och varit kine kinesiska trupper har synts i på slagfältet eh, ja, mot Ukraina ja. för första gången. Ja. finns det sådana uppgifter. Till, ja? ja, det är ju jättekonstigt. Ja. Nej. Nej. <laughs> <laughs> så ja, jag bara väntar på för att få Ja, något. ja, men precis. Det så kanske hinner ta slut ja, innan ja. dess. Men... <laughs> ja, Iraks tidigare försvarsminister Naya al shamari Misstänks för att bland annat grova bidragsbrott alltså. Nu läggs mm. åtalet ner. Eh, rapporterar Expressen. Det är nedlagt för att det, gick, eh, det inte gick att motbevisa. Va? Att de var grova eller vadå? Jag vet inte. <skratt> <skratt> de var <laughs> grova men vi kunde inte motbevisa. Ja, åklaga... <laughs> åklagaren Jöns Nilsson där. Ja, till tidningen då. Han utreddes för grovt bidragsbrott mot Försäkringskassan i Sverige. Då har han fått barn och bostadsbidrag trots att han sedan flera år varit bosatt i Irak. Ja, och... Vad kan det här Vad är det som inte har gått att motbevisa att han inte har fått de här bidragen när han bodde i Irak eller, vadå, eller vad Ja, jag det är vet inte. Skitsamma så alltså. Det är, det är liksom det. <laughs> som det är då, så. Ja, men lite så är det väl också? Ja, ja, ja. ja. Mm, det är lite speciellt. Det är, där, det är väl inte till för att folk ska få mer förtroende för det här spektaklet? Ja, men det tror jag inte det. Nej. Jag det, det är precis det. och eh, Ukraina ha, har brutit mot den eller italienska konstitutionen genom att attackera ryskt territorium med då italienska vapen. Och, och, och det ja, fan, Jag vet inte, det finns italienska människor där också. Ja, inte det ja är det inte. Precis alltså. Och, och ja, det är mycket sump i Vesuvio, va? Det är det, vet du. Absolut. Ja. Mm. Det är så gammalt. Ah, ja. ja, det, det är så verkligen gammalt. Ja. Alltså. som vi tillerkänna, e faktiskt. Mm. Och sen kommer med, är vi igen här då, med, med äh, förnyad entusiasm, på senare, men det kanske man inte ska uttrycka det som. <röks> det här... är ja, ja. då. De, ja, de kommer att lida helvetes alla kvar jag men det är nästan alltså. Eh, ja, och eh, de kommer få vad som... Ja, sådant läder ska sådant smörja så, så, så. ja, ja. Det? ja, det blir don efter personen Ja, men sen. lite så. Ja, mindre. Ja. Och ja... Det här med underrättelsetjänster och gendarmeria de ja, slog mig igår faktiskt. Och, och genmanipulation. Ja. Jag tror Netflix har inte gjort så mycket på sista tiden. Men nu har det släppts på ordentligt. Alltså. Okay. Och, och nu kan man läsa mellan raderna. Det och, är och till och med svenska skådisar i det där. På ett sätt som är Och och Det är mycket konstiga grejer nu alltså. Det kan ja. inte, jag kan inte föreställa mig att det där saknar eh, Relevans. Nej, nej, det tror jag inte. Och, och, och det här med hajarna, Trump och... Ja, ja. Jag vet inte. Ja, det är inte första gången som Trump säger någonting och sen går det faktiskt flera år innan man liksom kan koppla. Ja, ja. ja men det är förvirringen som gör att han gör så, och säger S.U. Ja, jo. Och Essie har ju koll, för hon är raka motsatsen till förvirrad. Ja. Hon har järnkoll, ser ja. mm. Gamla skutan S, liksom. <laughs> MSS är ute och snedseglar. <laughs> Essie nu... ja. heter det, yacht <laughs> Okej. Okay. Ja, det heter Essie. Uh -huh. ja. ja. Annars är det MY om det är motorjott. Ja men M är en så sån Ja men det är ju... Det är ju en gammal... Jo men gammal det är ju sådana som... men eh, Ja men last... Gamla, alla kan ju inte tänka på gamla lastbåtar. Så fort på jo det. när man läser en, en, hennes artiklar så gör man det. det, är gamla lastbåtar, det är. Det inga vaxar runt inte och... gamla pråmen S liksom? Ah, fan, jag har inte ens fotpropeller. <laughs> nu, nu vill jag inte höra några utvecklingar hur när du... Ja, babordslåringsvis höll jag på att lägga till, men det gjorde jag inte. Nej, det var en bra inte vidare. Ja, den här bestraffningen... Ja innebär då en, ett brett spektrum av konsekvenser för de som har gjort det här, inkluderande då ledarskapet för Kiev-regimen Säger den forne presidenten och chefen för eh, nationella säkerhetsrådet av, över, i Ryska federationen. Då. Och, eh, Ryssland slåss fortfarande i, i ja, respons då. Och det är omöjligt att vinna på det här sättet. Och ja, förstår inte ryska regeringen att problemen är inte invasionen av beväpnade styrkor från Ukraina? Och, och Rysslands problem är inte att driva de här väpnade styrkorna från Ukraina ut därifrån alltså. Och, och Ryssland måste lämna tillbaka territoriet av Ukraina helt. Ja, på, till... på något vis. Och, och ja... Och, och Det här räcker alltså inte att, att stärka gränsen då alltså. Det är jättekonstigt det här alltså hur... hur... hur ja, man måste förstöra den här strukturen inuti Ukraina. för... Den är närmast svensk. Och, och Ja, det står ju inte där, men det, det är ju liksom så det är. Va? Och, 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 det, och det i sin tur kan man ju verkligen förstå då eh, med, med avseende på att det har varit lite svensk påverkan där sen gammal by. Men den där har ju kyrkan brunnit upp nu för länge sedan i alla fall. Ja. Gud ske pris alltså. Mm. Ja, det här är alltså ett krig för Rysslands egen existens alltså. Och, och ja, det kommer inte bli några medlingar i det här. Nej, nej det är färdigförhandlat. Ja, Efter... det är seger eller undergång som gäller. Mm. Och jag kan mycket väl tänka mig att eh, det är ja, typ de sista legosoldaterna som går åt här nu mm. Det är väl bra sätt att blå ja, med jag Ja, ja. ja nej, men det skulle jag säga också. Mm. Faktiskt. Och, och... Men det kan ju inte, det kan ju inte finnas hur många sådana som helst nu efter par... Nej Nej, men det tycker jag verkar måste för fan ta slut någon gång alltså. Mm. Ja. Och en fråga från Ria i News Agency. Och det gäller angående 75-årsjubileet från 49 och Vad alltså. mm. spelar det för roll i en modern värld Problemet är ju det där alltså. Vi, om vi kopplar tillbaka det, det gör vi ju jämt sådär, och om vi tänker oss att eh, några räddades mer av det kalla krigets uppkomst än av sin egen förbättrade affärsmoral. Och sen i kombination med att man gjorde dollarn till världshandelsvaluta och flyttade tyngdpunkten ja, för finansvärlden från City of London till Wall Street i det här. Ja. Till det kan man ju lägga också den enkla observationen att vinnaren skriver historia. Ja, faktiskt. genevkonventionen eller inte. Har du ett krig och någon vinner och, vill, och vinnaren vill skita i det här. Ja. ja man kan väl säga så här om Genevkonventionen kom till då. <laughs> eh, ja, i, i samband med att eh, det kalla kriget så att säga, etablerades. Drog igång ja. Ja, vad kan det möjligen vara för någonting då mm. tro? Svår ja. fråga. Men... Ja, nej men faktiskt alltså. Men det som är, delar, ja, Ryssland skriver naturligtvis då det är viktigt att betona att Ryssland är fast engagerat i sina förpliktelser enligt internationell humanitär rätt. Mm. Och så de tänker hålla fast vid det. Ja, samtidigt som de då har satt rysk rätt över internationell rätt. för att det har de sin gjort. egen situation. Mm. Mm. Men då får man ju också finna sig i att ja, då kan man ju hamna lite isolerad. <laughs> det kan ju bli så. Mm. Fast å andra sidan kan man ju göra som Ryssland har gjort. Plocka ihop en annan bekantskapskrets än man har haft tidigare. Mm. Och det, är kanske det, kan klokt, ha det. det kanske är klokt. Det är inte bara kanske är klokt. Det är... Ja. det är det enda sättet. Ja och det verkar som att Ukraina fuskar med ja, massförstörelsevapen. Vad fuskar de inte med? Det? Jag vet inte. Det, är svårt att säga. Ja, ja, det finns ju all skit Alla dåliga saker om jag tänker, finns där borta mm, och mm, där mm, borta. Mm. Och det kommer att komma fram. Så. Ja. Men så är det ju. Ja, visst. Helt säkert. Och det är läge nu är det ju alltså då någon eh, rysk hög militär som säger att det är så. Ja. Och naturligtvis ljuger de för alla vet ju, alla i västerlandet vet ju att ryssarna bara ljuger. Liksom. Ja men så är ja. mm. Och det är klart att det kommer bli massa sådana här det är inte, det är inte liksom man är organiserat på regional nivå, man kan det är mer lokal nivå på uh, arrangemangen. Jag, jag skulle säga att den djupa statens handlingsfrihet nu är... är, är ligger inte... Den måste är, vara snart vara negativ! Ja, nej. faktiskt. Det, det, uh. det är så liksom. Ja. Men så fort den rör sig överhuvudtaget så blir det bara sämre. Ja, och det kommer gå illa för... Tyska tanks på eller ryskt territorium. Mm. Ja det är sant. Ja, så är, det. Så är det. det är också något vi har påpekat mer än en, en mm. gång att det där är den största avväpningshistorien i... ja. någonsin. Det mm. som har varit i Ja, Och så kommer Gilstein in på banan här helt plötsligt. Och... Ja det var inte igår du. Nej det var det ju inte. Mm. Och, och tidigare presidentkandidaten, hon går till roten av konflikten i Ukraina. det henne hade allt kunnat undvikas. Alltså, vi utkämpar ett krig i Ukraina som hade kunnat undvikas om vi bara hade hållit det löfte vi gav Gorbatjov när Tyskland återförenades. Och, sa, och vi sa att vi inte skulle flytta en enda mil österut. Inch var det väl egentligen, men... Var det ja, höst. whatever. Liksom. Mm. Ja. Och ja, vad ska man säga? Jag håller med henne fullständigt. Ja. Mm. Och... Jag har inga som helst problem att förstå att Ryssland reagerar på, på Natos tillväxt. Det har ju också varit inne på med en gång. Varför finns ens Nato? Jag visst... Det var ju som motplikt, ja. att det var slavapakten och de var borta länge. Ja. Ja. De väpnade styrkornas attack mot Kurskregionen gjorde myndigheterna i Kiev ett tydligt val till förmån för eskalering och fortsatta fientligheter. Och det är Rysslands första vice representant vid FN, Dimitri Poljanski. Och jag, egentligen så... Som någon skrev och undrar, hur fan kommer det sig att de får kliva in i Ryssland på det där viset? Ja, det enkla svaret är ju på det att det är så det är planerat. Ja, exakt så. Och då blir ju frågan, men vad fan är det som har planerat då? Ja, vi får väl se vem det är som har rättslig legitimitet alltså för vad som mm. komma skall då. Och nu har vi ju noterat att Ukraina har brutit mot italiensk grundlag. Ja. Det tal om rättslig efterspel och grejer. Ja, ja. Det, det, det är ju trots allt, ja. Ja. Och sen är ju frågan om Ukrainas juridiska status överhuvudtaget. Som... Ja, ja, ja. Den ja. ja, är inte helt utredd. För Nä, nej. Ja. Fall. Det är... äh. Faktiskt alltså. Mm. Mm. Jaha, och eh, Donald Trump, ja. Tillbaka på Twitter. Ja, faktiskt. Och så sitter ja. den ska och nog bortanför där också. Mm. Mm. Och sen, jag notera, eller reagerar på tavlan som hänger på väggen. Där ansiktet är med rödfläck. Jag vet inte om det är någon, ljus, eh, någon ljusgrej ja, sådär. Jag vet, vet inte, inte heller. kanske är en corona. <laughs> Vem vet? Vem vet? Jag vet inte om det ska vara Trump själv på bilden. Ja. Sen kom det små gubbar här också. Och sen var det Datasab som dök upp. Mm. Mm, det var ju speciellt alltså. Ja, oh, det är ju som Obe noga skrivet Samma företag utvecklade alltså både styrsystem till kärnvapenbestyckade robotar samt bankernas betalsystem. Oh. Det var mångsidigt. <laughs> ja då. Ja då. Ja. ja, det är ett brett spektrum av användningsområden där. Ja. emellan. Faktiskt. Ja. Och då så, börjar jag undrar vilken som kan. Ja, och det. jag undrar det också. Ja. Ja. Det är nog askenazi -ljudar. Ja, det tror jag också faktiskt. Ja. Konstigt alltså. Mm. Och sen så kommer Terry Breton tillbaka då. Ja, mm. ja det är ju det där brevet han skrivit. Ja. Och sen kommer ingen mindre än Kolomojski. Ja, <laughs> <laughs> men då blir vi glada. Juden, <laughs> juden, juden, judenassar är toppen alltså. <laughs> ja. <söktorn> se, man ja, han, blev av, han blev av med tillgångarna i Ryssland där och, och terroristklassen. Mm. Alltså, I det här läget, så är det ens möjligt att Kolomoiski inte vet vad han håller på med? <laughs> Svårt att tro det. Eh. Och sen det tog det inte väldigt lång tid för Ryssland innan de gjorde det här. <laughs> ja, man, man kan ju, det kan man ju tycka. Faktiskt. Ja. Men ja, ja, nu har de gjort det i alla fall. Och vi ju... vet nog som sagt och, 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 ja. vad han har gjort vad han ska göra. Ja. Vi får la se. Ja, och han var ju också ägare av ett mediebolag som gjorde en tv-serie om en snubbe som var lärare och som blev Ukrainas president. Och huvudrollsinnehavaren blir president också, tänka sig. Och han höll dessutom sin kampanj från en källare, precis som en kille i USA. Jävla mapa och så vidare. Då. Mm. Konstigt alltså. Ja, det. Är mm. Uh. Uh. Mm. Uh. Nej, det här Oka. är jättekonstigt. Också... Uh. Ja, de, de, får, uh, de får De får åka upp till Stockholm och smyghajla framför galen här statyn. Alltså vi... <Glue> de är som en sprayburk och klistrar dit några de också. Right? Uh. Ja, uh. Ah, ja, jag vet fan alltså. Det här är ju liksom lite halvlöjligt nu alltså. Det kommer att bli löjligare, det så oroa dig inte för det. Mm. Här kommer en bra grej, alltså. Jonas Falk. Mm. Gripen av spa spansk polis, alltså. Det här är ju mm. jättekonstigt. Det är det ju inte egentligen, men... Ja. Och... Det kommer som att det var ett förhör med angående utpressning om eh... stjärna. Ja, Törrigt precis. Alltså. Ja. Och, och turerna kring det där och... och... Efter att tingsrätten häktade honom i sin och utförde den europeiska arresteringsorder i Spanien, till Spanien. Och Den begärde att Spanien skulle gripa honom över till Sverige för lagföring. När, när jag gjorde det grep de honom och säger Anna Och Nu ska spanska myndigheter pröva om de kan bifalla åklagarens begäran. Alltså, Huvudregeln är att om ett land skickar en arresteringsorder till ett annat land så verkställer det andra landet arresteringsorden. Men det kan finnas omständigheter när de inte kan göra det och det får Spanien pröva nu säger han. Och det där är ju lite konstigt. Han var ju åtalad i Spanien för det första. Va? Mm. Ja, och, och, men det där skedde så för de hade riggat rättegången. Jo. Ja. Och, och då blev han gripen och sen åtalades han i Stockholm också. Och, och vet du vad som hände där? Ja. ja då blev det riggad rättegång där också. Och, och vet du vad som hände sen då? Nej, det gör jag inte. Berätta! Ja. Det här med att rigga rättegången, det var inte straffbart tydligen. För det ja, hände ja. ingenting. Nej, vare i Spanien eller Sverige. Ja. Nej, vad konstigt. Våra regim... Vad är det han sjunger? Våra regim... En, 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 en fr Fresco. Ja, Fresco. För en skilling bank Vår regim sätter ja ja Men det var ju då det. Ja. Det var ju länge sedan. Ja, ja det är klart. Så alltså, talar någon spanska, gubevars. Ja, ja var oss väl. Ja. Ja. ja, det här är ju konstigt nu, alltså. Mm. Nu är den nya frågan, talar någon ukrainska? Ja. Och, och, jag vet inte. Jonas Falk pekades ut som huvudman i Playa, en av Sveriges största här och, och, Men han frikändes för tio år sedan. Det gick ju inte att fälla efter eftersom de hade konstruerat bevisningen. Men, men det blir inte, man blir inte fälld för att göra något sånt eller? Det får man göra hur som helst. Det verkar så. Det verkar, ja. Eller också så verkar det som att ne. någon har dokumenterat det här rätt så utförligt nu. <laughs> jag vet inte fan alltså. Vilk, vilket det skulle det kan kunna vara, vara så. Ja. Det skulle ja, ja, ja. kunna vara så alltså. Ja, ja. Tycker jag det är lite lustigt. Jag menar han, han torskade i båten med allt knark om boten. Nej, han var inte där. Det var en, en annan gubbe som ett och ett halvt ton kokain ändå alltså. Jo, jo men det, alltså ja, då Jag har för att, för att, liksom, att han satt i båten. Gam, Gammel bankronalirare från Vallentuna mm. liksom. Med mm. en och en halv miljard liksom i stålar liksom. Ja, men eller hur. Mm. Det, det är ju oftast så. Det var en fet bank han fick tag på. Ja, mm. jo men lite så va. Mm. Ja, det är ju lite speciella tider det måste man ju säga. Alltså. Mm. Och, och valsen där han har något som Trump saknar, rötter i Runkarp liksom. <laughs> Om jag noterar, notera fan, den är ju tvåspråkig är, vet du, Det är Runkarp som du säger, det är naturligtvis till svenskarna Men mm. det de imponerar inte på någon i hela landet. Från det är helt säkert. Men har även rötter från Horred. Uh. Horror, Horrified. Det är för engelsmännen det. Ja, jag tror det var ja, stället där hororna Horor Nej, Horrid ligger Nej, horrid är faktiskt... det ligger inte så långt ifrån. Vi hade sommarstuga där. köpte där och köpte uh. Ligger ner i Halland. Med hon, stora Hornborgasjön. Eller ja, inte Lagerby, det var bara... någon ja, knappt mil ifrån till mm. över grusvägar. Så ett litet samhälle vi ja. i man, man får inte blunda när man kör igenom, för då missar man det. Så det är inte mm. så här. Ja, det är ju lite speciellt får man ju säga nu. Tycker jag. Faktiskt. Faktiskt ja. Och Biden erkänner liksom att han blev bortkuppad. Ja bara det. Och det händer ingenting om, man, om han blir bortkuppad. Vem fan gjorde det? Men det ja. borde inte justitiedepartementet <styr> <inte justici> <styr> säga? <styr> det kan man fan tycka. Men andra sidan de har ju en hel utredning. Mm. Men, man, man kan ju och säga och så här. Om inte det är ett brott mot den amerikanska konstitutionen som militären är satt att försvara. Mm. Tillsammans med befolkningen då. Då vet jag inte vad Nej då, alltså. då, nej, då krävs det bomber då. Så ja färg. men nu har det ju varit så Nu, alltså, nu är trump Trumpkampanjen hackad och det är mm. liksom alla möjliga varianter och, och Elon Musk blev ju också hackad vad jag förstod. Ja, ja och, de, eller, och, och, de blev utsatt för en sån där d attack Ja just det. Mm. Men det, det är ju får man nog anse ligga inom ramen för Presidentvalet. Ja. relaterad verksamhet. Ja, att intervjuas är Elon Musk i det här läget. Det kan man nog inte förneka. Om, om det rör sig om en miljard tittare. Eh, Totalt. Alltså. Ja. Uh, så, så. Det måste man väl. har ett samtal som berör en miljard människor. Försöka liksom ja, bråka med det. det är, men det är klart att det påverkar. en typ så där. Ja. Ja, men varför sker det? Varför, det varför är det någon som inte vill att de två ska höras som en miljard människor? Vilka är det som inte vill det? Varför vill de inte det? Ja, varför är det så? Vad ja. har de förlorat på det? Jag vet inte. Men en miljard, är en åttondel av jordens befolkning. Ja. Det är ganska många nog mm. Mm. Ja. Faktiskt. Som sagt var, jag de här större pekfingrarna eller långfinger till, till gammelmedia om det där. Mm. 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 Ja, det är ju konstigt alltså. Det är konstigt. Mm. Vad tror du händer nästa? då? Ingenting. Nej. <laughs> Nej, nej vad? Ja, det, det måste ju bråka loss nere i Mellanöstern, frågar jag om det är. Ja, det där måste det väl ändå inte, vara ja. liksom... Ja, det måste ju hända någonting där. Så är det. det känns som att det måste vara någonting där. ja. ja. Sen, jag vet inte om Venezuela kommer upp snart igen eller om det mm. pausar lite där. Det finns ju massa sådana det är ju som de var inne på Musk och Trump i Argentina då. Mm. Att det, Ja, de har ju fått strålande resultat där, känner han, mm. när det gäller inflation och sådana här saker. Och, och det är helt mm. tyst i media. Mm. Ja, nej. Äh. Inte en viskning. Ja, det är ju jättekonstigt. Mm. Så det är också frågan om vad som ska komma i västmedia. Det kommer det gamla vanliga och Ukraina vinner snart. Men mm. de har ju redan vunnit nu. <laughs> ja, ja, de har vunnit i två <laughs> och ett halvt år nu. Mm. De tröttnar aldrig på att vinna där borta. Eller två, fan det är snart mm. ja, Det är lite, lite sådär halvspeciellt när eh, ja, det händer överallt på hela jorden samtidigt hela tiden. Ja, och när man, och det, det som gör det jävligt speciellt, det blir som såhär, man, man kan ju se det då i utländsk media och så tittar man sen på den inhemska medierna. Det är två skilda världar alltså. Ja De är inte ens parallella längre. Jag vet inte. De, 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 de driftar i sig. Ja, det gör de. Mm. Mm. Lite kafka emellanåt. Det kan tycker. man säga. Ja, mm. ja, då är det fredag imorgon, eller på men nästan imorgon. <laughs> Nästan imorgon är det. Du oh. har det var en lång dag framför dig imorgon. Då. Oh. Ja, Nej. Mm. Oh. Så är det. Och ja, kära vänner, med det så har vi kommit så här långt i veckan. Och tror inte att det är slut på den här veckan för den sakens skull, <laughs> för det är det inte. Nej, eh. faktiskt. Som vi konstaterade i början, tiden går. Ja. Aha, Nej, med så tid, det. tid kan vara värt att reflektera lite över. Det kan det definitivt vara. Ja. Både tid och döden. Faktiskt. För de är intimt dem. förknippade ja. med varandra. Så är det också. Mm. Ni ska som alltid ha det största tack för att ni utgör den förändring som vi vill se i vår omvärld. Absolut. Mm. Så mm. är det. Ni är världsledande i mm. det här. Vi är en liten befolkning, men vass. Något så so in i helvete vass. <laughs> <laughs> så, är det. så är det. Ja, kära vänner, i morgon natt så... Imorgon, imorgon kan det bli det tidigaste myset någonsin. Eller på fredag kan det bli det tidigaste myset någonsin, ska jag säga. Så, Faktiskt. Det ligger bra till för det. Vi får se. Vill se. I morgon. Som sagt. Mm. Men eh, vi önskar er en trevlig piglördag så återkommer vi alltså på fredag. Absolut. Trevlig kväll. Simma långt.